Hej, jag heter Natalia Svensson och jag jobbar som klimat- och miljösamordnare i Visby stift. Jag tänkte berätta om Svenska kyrkans färdplan för klimatet. Den klubbades 2019 i december, så snart ett år sedan, och det är ett måldokument som innebär att vi ska minska vår egen klimatpåverkan och bidra till mänsklighetens arbete för vårt gemensamma mål att bromsa effekterna av klimatförändringarna. Färdplanen är ett sätt för Svenska kyrkan att tydliggöra och sätta upp mål för ett miljöarbete som har pågått under en lång tid. 1989 skrev biskoparna ett miljömanifest som hette Jorden är Herrens. Arbetet har fortsatt inom Svenska kyrkan sedan dess, och klimatförändringarna har ju definitivt eskalerat sedan dess. 2014 skrev biskoparna under biskopsbrevet för klimatet. 5 år senare var det biskopsbrevet nästan behövde uppdateras, för det har hänt så mycket, så 2019 reviderades det. Biskopsbrevet förenar en klimatkunskap med en teologisk ansats. Det är en fin skrift som jag rekommenderar. Färdplanen då, den är uppdelad i 3 effektmål som ska uppnås till 2030. Och för att uppnå dessa effektmålen så finns det 7 stycken delmål som vi ska uppnå till 2022. Så etappmålen då till 2030 är klimatneutralitet inom Svenska kyrkan, värderingsförändringar och andliga och existentiella frågor. Och den sista är stärkt stöd till de som drabbas mest. Och för att uppnå dessa 3 etappmål så har vi då, har vi då etappmålen som är 7 stycken. Och de kan man ta sig an på olika sätt. Det finns flera församlingar och pastorat här på ön som har påbörjat sitt klimatarbete. Man har jobbat med energieffektivisering i byggnader. Man har jobbat med att öka inköpen från lokala producenter. Till exempel leveranser av jord från lokala bönder. Det finns många olika och bra exempel på hur ni redan har påbörjat miljöarbetet här på ön. Om vi då ska gå igenom de här 7 etappmålen, så det som är speciellt med Svenska kyrkans färdplan är att dels har vi ju miljöaspekten, såklart, den är ju central. Sen har vi ju även den kyrkliga aspekten. Och det är ju det som gör vår färdplan så speciell. Och vad är då kyrkans uppdrag i färdplanen? Bland annat så handlar det om att vi ska föra samtal inom Svenska kyrkan som handlar om klimatkrisen. Och då får man ju tar vi upp de andliga och existentiella aspekterna. Och då kan man ha en utgångspunkt i biskopsbrevet som jag nämnde. Genom att föra samtal inom våra församlingar och pastorat så kommer vi till nästa punkt som handlar om integration i församlingarnas verksamheter. Och där kan vi ta upp klimatkrisen på olika sätt. I gudstjänster, böner, ungdomsverksamhet, samtal med våra församlingsmedlemmar. Sång är ju ett jättebra exempel på hur man kan ta upp den här viktiga frågan. Sen finns det ju även ett mål om ett fördjupat samarbete mellan klimat- och pilgrimsverksamheten. Och sen så finns det även skapelsetiden. Det är en tid för bön och handling, och den ska spridas. Det konceptet ska spridas inom Svenska kyrkan. Vara mer känt och firat.
Och ACT, Svenska kyrkan, jobbar ju väldigt tydligt med ett av effektmålen, att man ska stärka och bidra till och hjälpa de mest fattiga i världen som har bidragit minst till klimatförändringarna men drabbas hårdast. Och det här gör man genom genom kartläggning och handlingsplaner. Nästa effektmål handlar om energianvändning i byggnader. Och här finns det ju mycket att göra. Ni har ju säkert allihopa påbörjat arbetet med era lokalförsörjningsplaner. Och det går ju i princip hand i hand med många av miljömålen i färdplanen. Det handlar om en 10% minskning av energianvändning i byggnader. Vi ska i princip fasa ut fossila bränslen och naturgas. Det ska göras aktiva val genom att välja förnybar el och fjärrvärme. Och så ska även klimatpåverkan från byggnadernas energianvändning halveras. Och det här är jämförelse med värdena från 2017. Tredje etappmålet handlar om produktion av förnybar el. Och där handlar det mest om att man ska plocka fram ramavtal inom Svenska kyrkan för solcellsinstallationer. Och så ska det finnas på plats konkreta förslag om hur man kan öka produktionen av förnybar el. Och det ska finnas, de vill ha 2-3 större projekt på plats som handlar om att utveckla förnybar el. Och där kan man ju ta prästlönetillgångar som ett exempel. Där jobbar 7-8 stift. De har ett projekt på gång där det handlar om att anlägga solcellsparker och producera el, förnybar el på det viset. Nästa mål handlar om transporter, resor och maskiner. Och där vet jag att många av er arbetar med framförallt maskindelen. Att byta ut maskiner som drivs av fossila bränslen. Gräsklippare, trimrar, lövblåsare. Ja, ni har ju bättre koll på det där än vad jag har. Och det handlar ju också om biltransporter, alltså bilarna. Transporterna mellan arbetsplatserna. Och det här etappmålet tar även upp att man vill se en ökning av digitala möten. Och det har vi ju blivit jätteduktiga på i dessa tider. Så det känns ju inte som en jättestort hinder att övervinna. Vi ska även öka antalet laddplatser och med 20%. Och ett mål där är att vi ska ha minst 300 laddplatser inom hela Svenska kyrkan. Och där jobbar faktiskt Visby stift tillsammans med Strängnäs, Linköping och Luleå på ett projekt som vi hoppas blir antaget i dagarna här. Där vi just ska utreda processen från att man får en idé om att man vill installera en laddplats till färdig laddplats och allt vad det innebär. Vad man kan stöta på för hinder. Vad som måste funderas på och tas reda på. Så där jobbar vi på den biten. Och sen så handlar det om att vi ska jobba lite på resepolicies och öka antalet fossilfria bilar. Och där tror jag vi har en del att jobba på. Det har inte hänt så fasansfullt mycket där. Men förhoppningsvis, om vi får till stånd fler laddplatser, så klarar vi även övergången till fossilfria alternativ, till exempel elbilar. Nästa etappmål handlar om konsumtion och investeringar. Och där kan vi ju göra en del genom att titta över våra inköp och till exempel ansluta till Svenska kyrkans ramavtal som finns. Och
Det handlar också om att man ska öka antalet etosfonder och investeringar i så kallade impactfonder och gröna obligationer. Nästa etappmål, det rör prästlönetillgångar i Visby stift, och det tänkte jag inte gå igenom så mycket, men det handlar ju om hur PLT förvaltar skogen och marken och vad det finns för miljöarbete som vi kan göra på det planet. Som jag nämnde tidigare så jobbar ju Visby stift med i ett projekt där de undersöker möjligheterna att anlägga solcellsparker. Sista etappmålet handlar om klimatanpassning och krisberedskap. Och det handlar om att vi ska rusta våra samhällen helt enkelt för vad klimatförändringen kan komma med för förändringar. Och det gör vi ju genom att fortsätta delta i totalförsvaret och krisberedskapsinsatser. Och ge stöd till människor som har flytt undan situationer som är orsakade av klimatförändringen. Och jobba med att rusta lokalsamhällen i utvecklingsländer. Genom att stödja olika projekt. Ja, det var väl det som jag hade tänkt att säga för den här gången. Tack för att ni tittade.